Don't fall upon me tonight. Här sitter jag och spelar lite på bryllan. Jag har lyssnat på Alex och Sigges senaste avsnitt. Och då går de in på någonting som jag har varit inne på några gånger också. Men de går in på det mycket djupare och på ett mycket roligare sätt. Som jag själv hade velat ta upp det på. Det alltså, om du går igenom det här, Robert Gustafsson under alla sina 35 år. Sedan han själv var på biografen. Vad han haft för inställning om Palmemordet och vad han har trott. Han har, som jag beskriver själv, varit som besatt och förföljd av Palmemordet. Och jag tänker att vi kan lyssna igenom lite på vad han har sagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Sådär. Så man har ju tilltittat upp och så ser man någon som vänder sig om och försöker skylla en walkie-talkie. Så att alla dessa som... Alltså det är inget liksom bara överlagt sådär, någon vansinnesdåd som bara någon... Utan det är väldigt planerat och väldigt sensatt. Detta säger han flera år innan Stig Engström Netflix-serien är påkommen. Han använder nästan exakt den där beskrivningen som Stig Engström gör i den här tidningen. Som de använder sig mycket av i serien. Nämligen att det kanske inte var noga planerat. Kanske var en ensam, en solitär som blev avsnäst av statsministern. Här använder han liksom, det var förmodligen inte en ensam galning. Det finns en liknelse mellan Skandiamannen som han spelar och Robert Gustafssons riktiga liv. Han är ju med på biografen på riktigt. Robert Gustafsson ser Palme. Han tar Palme på axeln till och med på vägen ut. I en intervju med Filip och Fredrik så skojar de lite om detta. Detta är ju alltså kanske tio år sedan. Jag är värdelös i förhör och sånt. Vad gjorde du igår klockan 16:25? Jag har ingen aning. Hur ofta är det förhör då? Ja, det har ju hänt. Palmemordet till exempel ringde de ju. Men det fick jag ju verkligen skärpa mig. Ja, du var jobbar på biograf. Hur var det där? Nej, jag var där och tittade på samma föreställning. Ja. Du såg samma Bröderna Mozart-film? Ja, jag satt här och Palme satt två rader bakom mig. Så. Oh, fan. Så noterade du att han var där? Eller var... Ja, jag fick ju lämna så vittnesuppgifter och sådär. Så då fick jag verkligen skärpa mig. Alltså, och det tog, ja. Är det frestande? Nu, det här är ju sidospår av Guds nåde såklart. Men att för säger du någonting riktigt udda så sätter du på hela landet i fel riktning. Ja. Jag såg jag såg en armerad bil utanför. Alltså, men det gjorde jag ju för sig också. Du såg... Det blir lite meta det hela. Alltså att han var på bion och han ser massa skumma saker. Och Gustafsson är med i utredningen. Han blir förhörd på telefon av en utredare. Och sen har han pratat i media om vad han tror under alla dessa år. Och hur han misstänker att det är någon polisen eller Säpo eller något skumt ligger bakom. Någon slags konspiration. Och nu... 35 år senare så spelar han den nya misstänkte gärningsmannen. Så på skämt, man skulle kunna skoja till lite genom att säga att på så sätt så är den här serien med och påverkar svenskarnas bild av hur Palmemordet gick till. En annan viktig sak som jag tycker Alex och Sigge tar upp i det här senaste avsnittet och som jag borde ha tagit med i min förra veckas avsnitt när jag analyserar serien, det är hur de i den här Netflix-serien då påstår att det är en fiktion löst baserat på Thomas Petterssons bok som i sin tur anser att hans bok är en faktabok. Men att man säger att det är fiktion men så använder man sig av personernas riktiga namn. Stig Engström såklart som redan är utpekad med namn så det kanske inte gör så stor skada. Men man gör detta också med exfrun som inte är någon offentlig person och som hävdar att hon är oskyldig. Och samtidigt målar man upp henne som medskyldig och vetandes att Stig Engström har mördat statsministern. Det är ganska osmakligt att använda personens riktiga namn och samtidigt kalla det för en fiktionell berättelse. De använder ett väldigt bra uttryck här. De säger att man äter kakan och vill ha den kvar. Man säger att det är en fiktion, en fiktionell berättelse samtidigt som man använder de riktiga namnen och deras riktiga utseende. Och man pekar ut exfrun som skyldig. Det är liksom lite som presskonferensen där med Stig Engström. Här gör man egentligen samma sak fast mot exfrun och vapensamlarens dotter som har varit väldigt kritisk i tv som jag också skulle vilja intervjua faktiskt för att ge henne en röst mitt ibland det här. Den här har ju blivit väldigt kritikerrosad och man pratar väldigt mycket om bara vilken bra personporträtt och skildring av Stig Engström.
Någonting som vapensamlaren Stotter tar upp i flera intervjuer i tv och radio, det är hur olikt den här Stig Engström-karaktären är, det märkliga. Den här Stig Engström-karaktären i serien är en någon slags kuf som är lite mobbad. Man visar bilder när han är liten och blir mobbad av sina klasskompisar. Och sen hans bästa vän då, vapensamlaren, mobbar Stig Engström på fester. Och, så att det liksom växer upp en inre vrede i Stig Engström som han såklart tar ut på Palme då. Och det är något antagande som inte bygger på verkligheten. Vapensamlarens dotter är ju tydlig med att Stig Engström var ett socialt geni. Han var festfixare, det var han som fixade och pratade med alla och lyfte upp stämningen. Så att det är ju inte verklighetsbaserat. Lyssna på det här avsnittet med Alex och Sigge. Och jag rekommenderar att kolla på deras sketcher också. De finns på YouTube. Det är inte så många som har sett dem. Jag tror väldigt många har lyssnat på den här podden. Men det är inte så många som har sett deras filmsketcher som finns på YouTube. Jag rekommenderar främst den som heter Begravningsentreprenören och Psykologen. Väldigt roliga sketcher där Alex och Sigge spelar olika karaktärer i olika situationer. Och så vill jag rikta just till dig, Sigge Eklund. Du verkar ju också vara mycket intresserad av Palmemordet som jag. Och vi har båda någonting annat gemensamt, nämligen att vi är båda stora Dylan-fans, har jag förstått. Jag vill intervjua dig om detta, Palmemordet, och ditt intresse för det. Och om du har några roliga anekdoter att ta upp. Och så vill jag också såklart skicka en hälsning till dig, Robert Gustafsson, att jag vill gärna intervjua dig också. Kanske vänta med att höra av mig till dig, jag har inte gjort det än. Vänta tills Netflix-serien har svalnat av lite. Du kanske inte vill prata öppet om dina tankar och funderingar som du har haft kring Palmemordet innan serien. För de verkar ju skilja sig en hel del från Stig Engström. Du säger ju faktiskt att du tror det motsatta. Så att jag förstår ju att du kanske vill ligga lågt nu medan Netflix-serien är på topp 1. Tack för att ni har tittat. Hoppas det här gav någonting. På återseende.